man borde gå till och prata om någon skitsak som jag vill inte. Man borde våga bara. Om jag vill ta på mig. Pappa! Men om ni skickar post till mig så skriv med butik och så knappar in en bild och vad ni heter och så. Sen, eller så använder ni mig på Skype. Det andra. Min kick och min Skype på den i beskrivningen. Ja, det är väl det om ni skickar på mig. Ja, den här liksom. Ja. Men om ni skickar post till mig då. Kick eller Skype. Kick, Skype. Men både min kick och min Skype i beskrivningen. Där vi. Ja.